behöver inte säga något till mig, för nu ska han egentligen, vi behöver inte lägga in ett kommando nu. Han är på det. Han är på det. Han borde gå mer. Mer på bli, för det är mer intressant än det.
inte att han har slutet där. Han vet inte att han ska hitta en kläder. Jag tar den. Så fin den är. Åh, så fin kille då. Vad är den äcklig? Tycker du den är äcklig som jag tycker?